Ja, men Julia. Hej. Okej, hey, Julia Skåne. Jag länkar dig. Länkar dig i beskrivningen. Klicka på mitt ansikte. Ja, jag sätter en typ sak på hennes ansikte. Sätter en sak på en bajskorv. Va? Förlåt. Okej, okay. Jag gick över gränsen redan. Ja, i alla fall, ni ville ha en pest eller kolera och vi tänkte köra en pest eller kolera. Värst åt folk. Ja, och så ja, så får ni veta ifall vi vill ha bajs i ansiktet eller någon annanstans. Ew. Eller, what? Vad kan man nej, vänta, man tar inte det i ansiktet. Jag vet. Första frågan är, stirra in i solen 2 minuter eller stoppa in en brinnande tändsticka i ditt öra? Alltså, hallå? Okej, om man stirrar in i solen 2 timmar, nej, 2 minuter. Blind, ja. Men 2 minuter, man blir inte blind av 2 minuter. Nej, det tror jag inte. Men alltså en tändsticka öra. Men då blir man permanent. Då blir man permanent typ... Sol. Jag kan testa ingenting om solglasögon, men jag kan få mig solglasögon. Exakt. Ja, men då tar man det. Hitta kryphål överallt. Bli bestulen på din plånbok och mobiltelefon eller dricka bajsvatten i behållaren som toaborsten står i. Mobilen, jag vill inte jag kan köpa nu min mobil syger. Ja, jag vill ju liksom inte bli helt typ scarred for life. Bajsfåglar har redan kommit. Alltså, va? Ja, men det var inte många som tog det, men 18% i alla fall. Bajsvatten. Okej. Jag tror inte man dör. Nej. Rädda ett barns liv men blir stämplad som en pedofil. Eller låta ett barn dö men blir sett som en hjälte. Alltså jag hade hellre sett som en pedofil. För jag bryr mig ändå inte vad folk tycker. Eller så. Typ pedofil. Fan. Fan. Ja, nu kommer alla alltid till det som typ pedofil. Nathalie, jävla pedofil. Nathalie, det är pedofil. Det kan du höra som så här header nu. Ja, jag ska heta pedofil. Natta, det är pedofil. Ja. Make it delicious. Make it pedofilicious. Make it pedofilicious. Det låter som en sån här pedikyr. Så du kanske tror det istället. Föra in en glödande cigarett i din egen näsa. Eller för vad är grejen med alla glödande och brinnande saker? Jag vet inte. Eller föra in en glödande cigarett i rumpan på en katt. Fan, och sen egen näsa, mamma. Jag röker inte så. Men det gör väl ont? Ja, det måste ju jätteont. Men på katten på rumpan, den kan ju inte skita igen. Så man vet inte. Fast näsan kan sluta. Nej, men då kan man inte lukta längre. Nej. Men det står inte så länge. Nej, man kan den ju, behöver inte man röra kan bara... insidan. Den behöver inte röra insidan. Nej, eller ska man bara snabbt. Så, ja men då, jag egen över. Näsa. Jag tar över. Ska du ta katten? Jag tar mig själv. Jaha, okej, men då, ja men så. Jag offrar min näsa för en katt runt va? Ja men det, ja. Min katt förstår inte. Den förstår inte seriösheten i det hela. Det här är serious business. Ha naglar som tänder eller ha en fruktansvärd hårig tunga. Men, va? Naglar som tänder låter inte som en bra idé. Alltså tänk det här. Om man äter någonting så bara går de sönder. Men i fan vad obehagligt, tänk om en tand skulle gå sönder. Men alltså ändå, har en fruktansvärt hårig tunga. Men det är typ som en katt. Har en katt slickat på den en gång? Nej. Det är typ som ett jävla rivjärn. Jag har en hårig tunga. Jag kan raka tungan. Ja, man kan ju raka tungan. Men tänk så här, om du har naglar som tänder så kan du göra så här nagellack för att liksom glitter. Ja, då kan man röda. Yeah. Fast jag vill inte ha röda sen. Men vilken ska man ta en? Jag tar hårig tunga. Du tar, kan ju ta samma. Ja, jag har fortfarande haft samma hittills. Ha en blodigel i ögat eller snorta upp myror i näsan? Andra, jag tänker aldrig ha en blodigel i mitt öra. Öga. Öra. Ja, men det med myror låter bra. Det låter det bra. Här, jag kan göra vilken dag som helst. Ja. Every day, every night. 24. Ja. Eller. Det är typ så jag pratar. Eller. Ha en liten fungerande penis på hak. Vadå? Alltså fungerande? Vad ska vi ha sex? Han var pinsat, vad säger han? Snygg. Den bara.
Det är så här morgonstånd. Och så vaknar man. Jag tänkte jag var typ helikopter. Och då bara... Det här blir jättekonstigt. Ska man, vadå? Fungerar eller så du ska kunna ha sex med någon med din hake? Eller så här... Fy fan. Äter du den i vägen? Man kan bli värsta elefant. Ja. Det kan man säga att jag är en halt elefant. Ja. Det är inte en penis. Nej, du är en elefant. Men sen det andra är ha fem stora fungerande penisar på ryggen. Så blir det dinosaurier då? Man ligger ner och så bara reser sig. Men vad vill man ha? Fungerar penis på hakan eller på ryggen? Man kan ju ändå täcka det. Ja. Man kan ju ändå liksom man kan bara, ha en tröja på sig. Ja, precis. Och sen kan man ta bandage för att... Jag menar, en penis på hakan är ganska... Alltså det syns ju jättemycket. Det är liksom inte bara man kan ta på dig. Eller kan... Nej, jag vet inte. Ja, man kan... Alltså jag hade tagit ryggen. Jag med. För det, alltså det syns ju... Men tänk så, ska man typ bad? Alltså... Fast jag får säga, om du har den på hakan kan du operera bort den. Du har ju bara en. Jag menar, om du har fem kan du inte operera bort den. Eller, är inte det lättare med att ryggen inte har så här jättemycket? Jo, i och för sig. Man får inte så mycket scars. Om man får det så syns det inte så jättemycket scars. Ja, men jag tar det med ryggen. Ja, ryggen. Ja. You can call me penisrygg. You can call me penisrygg. Du vet så här, många typ så här, du vet efternamn. Så penisrygg, det är mitt med efternamn. Ja. Fint. Julia, jag heter penishakan. Penishakan. Nästa är då stjäla någon cykel eller stjäla alkohol på Systembolaget. Cykel. Fast. I'm not about that alcohol life. Nej, men sen om man tänker om man stjäl alkohol på Systembolaget, då skadas väl ingen någon. För då man kan ju sen slänga det. För då stjäl man ju alkoholen så slipper andra dricka. Men det är ju liksom lättare att bli ertappad om du stjäl alkohol. Jag menar, Systembolaget där jobbar fan människor. Jag menar, att bara ta en cykel på gatan. Jaha, jo, Systembolag, så kan ni kolla på kameran så kan ni ju typ spåra. Ja, nej, men då tar jag cykeln. Sen är det smeta in ditt könsorgan med tigerbalsam eller raka bort dina ögonbryn. Faktiskt, könsorgan och ögonbryn är viktiga. Eller hur? Vad är ens tigerbalsam? Är det inte sånt som gör så det kliar jättemycket? Det känns som det måste vara det, för att annars... Jo, är inte tiger... Eller, nu är inte jag jättesäker, men är inte tigerbalsam sånt man typ polisen använder? Jag vet inte. Jag brukar säga, om man går in i tiger, kan man köpa tigerbalsam? Kan jag säga? Ja, det är ju balsam. Nej, vad fan, det är ju dåligt. Nej, men fast ögonbrynen är lite sådär heliga. Heliga, ja. Men vi tar tigerbalsam. Ja. Jag vet inte vad det är. Alltså, så... det tog minoriteten. Det var ju faktiskt 60 som skulle raka bort ögon. Vad fan tänker på folk med ögonbryn är liksom allt. Look at us. Fast den här kan vi raka bort. Alltså... Jag hatar den här lite ögonbryn. Ja, alla har sånt dåligt ögonbryn. Typ det perfekta och så har man det dåliga. Mitt fina ögonbryn. Och mitt fina ögonbryn. Jag plockar. Alltså här var typ några ögonfrans. Eller, ögonfrans! Här var några ögonfrans här. Det växte ögonfrans på mitt ögonbryn här. Det var lite så jag bara, fan. Tog bort dem. Ögonfrans då. Nej, och så där man skarar på det bara. Ha en röst lik det motsatta könet. Ha en kroppsbyggnad och muskelmassa lik det motsatta könet. Man blir ju stark om man blir kille eller... Eller penisbärare. Om man blir penisbärare. Alltså röst ju bara... Men rösten går inte så lätt att ändra. Så jag känner alltså det beror ju på... Alltså alla har alla har jätteolika röster ju. Jag menar, det finns vissa penisbärande personer som har höga röster. Nej, men jag tar ju typ rösten, för jag vill inte ha en kroppsbyggnad lik en, vad heter det, penisbärande. Jag har redan muskler. Oj. Nästa är lakan gjord av sandpapper eller huvudkudde gjord av mänsklig hud. Sandpapper. Sandpapper. Alltså jag kan byta. Ja, men alltså det med mänsklig hud är ju bara sjukt. Det är jätteäckligt. Ja. Hannibal-grejer. Jag har inte börjat kolla på den. Eller jo, bara lite. Vänta. Och sen sista frågan är, slicka en svettig armhåla eller äta gul snö? Armhåla. Jag skulle aldrig äta typ hundkejs. Men alltså, gul snö, man tänker ju liksom, okej, det smakar kanske urin. Ja. Ja, alltså en svett då, det känns ju det med gul snö, det känns inte, för det är ändå bara snö som har blivit fläckat. Jag får säga, men... Det är, både två är avföringar.
Ja, fast svettig typ sån. Vatten och salt. Kemi, fysik. Nej, det är biologi. Skoja. Bytte från natur. Bytte från natur. Nej, men jag skulle faktiskt ta äta gul snö. Okej, jag skulle ta svett. För den sista är den vi går mot skilda vägar. Ja, okej, fy fan, jag skulle äta urin. Ja, typ. Fast kanske öl. Ja. Säkert. Eller Fanta. Det är Fanta, Nathalie. Okej, jag var minoriteten. Det var 39 som skulle göra det jag skulle göra. Precis. Det var 60 som skulle göra. All hail the... Hail. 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 Praise the Lord. Ja. Fan, nu kommer folk hata oss. För religion. Hoppas ni gillade den här videon. Som sagt, den var väldigt konstig. Och väldigt konstiga frågor. Och jag fick säkert trauma for life. Yeah. Men vi gjorde faktiskt en Say Anything Challenge. Eller vi ska göra. Ja, när de ser så har den redan gjort så. Yeah. Över på hennes kanal. Så jag tänker faktiskt länka hennes kanal och videon i beskrivningen. Så ni får absolut inte typ glömma kolla. Och... vi ses i min nästa video och följ med på Instagram. Ja, följ henne på Instagram. Följ med på hon Instagram. Behöver det. Ja. Hon har liksom inga gillningar på Instagram. Inga följare alls. Det är sorgligt. Ja, tyck synd om mig. Men i alla fall, vi ses i min nästa video. Hejdå! Jag bara, hejdå!